Vi ska titta på derivatans definition och hur man definierar den. Och då kan vi tänka oss först tillbaks till vad derivata betyder. Och derivata betyder lutningen för en tangent i en viss punkt till en kurva. Och om vi har den här kurvan som är här, då är det kurvan x kvadrat. Det är som en uppåtböjd kurva helt enkelt. X kvadrat. Och sen så säger vi att vi vill ta reda på derivatan i den här punkten. Vi kallar den för punkten A. Och det tillhörande x-värdet för den punkten är x lika med A. Så om vi tar en punkt lite längre bort ifrån den kurvan, åt höger här då. Då vill jag säga att den har ett lite större x-värde än punkten A. Så ska vi då försöka att gå närmare och närmare punkten A med den här andra punkten. Och när den kommer till att bli precis så nära det någonsin går, så får vi en tangent till kurvan. Och den lutningen på den tangenten är då derivatan i punkten A. Vi tar och drar ut den här lite till. Vi gör på det sättet. Det vill säga lutningen på tangenten när vi har två punkter väldigt, väldigt nära varandra är derivatan i punkten A då. Vi tittar hur vi skriver det här först. Vi tänker oss att vi har punkten A är här uppe. Och den har då x lika med A. Det är x-värdet för den punkten. Om vi tänker oss att vi tar ett litet avstånd här. Vi säger att vi tar ett avstånd som vi kallar för avståndet h. Då får vi en nytt koordinatvärde på x här som är då x plus h. X är lika med a plus h, ursäkta mig. Här ska ju då till vara x-värdet a plus h. Har vi vid den punkten. Och då kan vi titta här, vad har den här punkten då för funktionsvärde eller y-värde? Och den har då f av a. Alltså man stoppar in det x-värde som man har på x-axeln och då får man ut ett funktionsvärde, alltså ett y-värde. Den här punkt nummer två här uppe, vilket funktionsvärde har den? Jo, vi går hit bort och tittar. Den har, om x-värdet här är a plus h, så blir funktionsvärdet för den punkten f av a plus h. Och om vi då skulle vilja teckna skillnaden i y-värden mellan de här två punkterna, så är skillnaden av y-värdena här, alltså vi kan kalla det för delta y, så är det då funktionsvärdet av a plus h minus funktionsvärdet för a. Det vill säga delta y i det här fallet är f av a plus h minus f av a. Så det här h som är här, det kan vi ha och spela med. Och det vill säga vi kan göra det mindre och mindre eller närmare och närmare mot punkten a. Det vill säga vi kan till och med göra så att vi sätter den, använder den i ett gränsvärde och låter h gå mot noll. Och då kommer det alltså bli en, när vi sätter det h så litet som möjligt, så kommer det till slut bli en tangent precis vid punkten A. Och den lutningen blir då tangenten i punkten A för kurvan. Och det är då derivatan i punkten A. Så vi tecknar ett gränsvärde som gör det här. Då säger vi alltså att derivatan, alltså f prim i punkten A, alltså när x är lika med A, är ett gränsvärde, Lehmanns, när h går emot 0. Vi låter den här punkten, eller h-värdet här, gå så nära 0 som möjligt. Lehmanns när h går emot 0 för när vi då tecknar förändringen i y delat på förändring i x. Det är då lutningen på tangenten där i den punkten. Så då skulle, hur skulle det bli då? Jo, då skulle det bli då f av a plus h minus f av a. Det är ju vårt delta y.
Om vi då delar det här med vårt delta x. Delta x, det är h. Så det betyder att derivatan i punkten när x är lika med a är då gränsvärdet när h går mot 0 för funktionsvärdet när x är a plus h minus funktionsvärdet för när x är lika med a och delar det med h. Och detta är då derivatans definition. Derivatans definition. Vi tar och gör ett exempel här och säger följande att den här funktionen är f av x som är lika med x i kvadrat. Och så vill vi beräkna, vi säger att vi vill beräkna derivatan när x är lika med 1. Här är x lika med 1. Så vi tittar på den funktionen. Det vill säga, vi ska då ställa upp ett gränsvärde när h går mot 0 för x. När h går mot 0 när x är lika med 1. Det betyder följande att f prim när x är lika med 1, alltså derivatan när x är 1, är lika med Lehmanns. Oj. Lehmanns då. H går emot 0. För f av 1 plus h minus. Nu ska vi se vad som händer. Minus f av 1 genom h. I vårt fall så var ju faktiskt funktionen då x i kvadrat. Så vi får använda den funktionen och stoppa in först 1 plus h på x:s plats. Och sen så 1 på x:s plats när vi tar minus här då. Så vi fortsätter här. Det blir alltså Lehmanns, då h går mot 0, f av 1 plus h, och då ska vi då stoppa in 1 plus h på x:s plats i kvadrat, för här är funktionen. Sen ska vi ta minus f av 1, oj ursäkta mig, det här var inte meningen. Vi ska ju naturligtvis ställa in, sätta in funktionen då, och funktionen är ju då 1 i kvadrat, eftersom det var x i kvadrat. Vi ska ta dela det här med h. Vi förenklar det här lite, alltså vi utvecklar det. Vi fortsätter då, Lehmanns, när h går mot 0, det är vad vi vill beräkna. Då tar vi utveckla första kvadraten här, och då blir det 1 i kvadrat. Sen blir det plus 2, alltså 2 gånger 1 gånger h, det blir 2h. Så blir plus h kvadrat. Det är kvadreringsregeln som gäller där. Sen ska vi ta minus 1 i kvadrat och det blir 1 då. Vi delar denna h. Vi fortsätter och förenklar, ser vart vi hamnar. Lehmanns, då h går mot 0. Vi ser 1, minus 1 och 1, de går bort mot varandra. Och vi ser också att vi kan faktorisera ett h i täljaren. Så vi får då, vi kan bryta ut h då. Så vi får h, 2h minus, vi ska ju bryta ut det h naturligtvis. Vi bryter ut h. Då blir det bara 2 kvar. 2 plus h. Här består det 2h plus h kvadrat. Vi delar det med h. Vi fortsätter och förenklar. Vi ser då att vi får Lehmanns. Och h går mot 0. H i täljaren delat med h i nämnaren blir 1. Så vi får kvar 2 plus h. Och här ser vi då att vi kan sätta in h till att vara 0 i det här fallet. Det kunde vi inte förut för då var h i nämnaren och vi kan inte dela med 0.
Men här kan vi sätta in H till A0. Det betyder att vi får då talet 2. Det betyder att vår derivata när x är lika med 1 är då för x-kvadratfunktionen är då 2. Så vi kan skriva f prim när x är lika med 1 är lika med 2 för funktionen. X i kvadrat. Tittar vi tillbaka till vår funktion här uppe så betyder det att om vi går till x lika med 1 så har vi en tangent lutning precis i, när x är lika med 1 som är då 2 i lutning. Det var ett exempel på derivatans definition, eller vi ställde upp derivatans definition och vi räknade ut med derivatans definition lutningen när x är lika med 1. Lycka till!